broder. Yeah. Som vi körde igår. Ja, första enduro-träningen. Ja, det är sjukt. Igår var vi så trötta när vi kom hem. Vi tvättade alla hojar och allting. Så vi hade väldigt mycket att göra, så det var inte att vi avslutade någonting. Men jag tänkte att vi skulle prata lite om nu när du kör. Och det är jag som filmar och det är du som kör här framme. Ja. Och jag tror faktiskt, om vi tar Jocke, han var väldigt, väldigt imponerad över din körning. Ja, kul. Kanske Andreas också, men han säger ingenting. Han ska aldrig erkänna heller. Han skulle aldrig erkänna det. Såg du att han körde lite på bakhjulet? Där? Ja, han var duktig på att köra på bakhjulet. Ja, verkligen. Han håller sig annars lite. Ja. Det var sjukt blött på Högstabanan. Ja. Men det är också ett nytt element att testa på. Ja. När det riktigt, jag var sjukt blöt om stöparna. Ja, de vägde typ 3 gånger så mycket. Men hur kändes det så här? Det här är första gången du egentligen kör i skog. Ja. Man har ju kört lite cross och sånt när man var... Pjuklar. Ja, säg tonåring. Ja. Men man har ju alltid haft MC-körningen. Ja, du har ju kört mycket. Vad har du haft för hojar? TTR 600. Ja. Var i Uppsala. Och sen hade jag en G6F 600. Sen var det lite gamla hojar. Jag gillar ju gamla hojar också. Så det var en CB 750. Och nu har jag en gammal XJ 400 som jag byggt om. Så att, Den är sjukt nice. Den får du aldrig göra det av med. Nej, den kostar ingenting där den står. Nej. Ja, just nu går den inte heller så att ingen idé att göra sig av med den. Ja, då går det inte sälja. Ja, precis. Men det måste bli en enduro snart då. Det måste det. Jag kommer anmäla oss till Gotland. Ja, så det här var första träningen? Det här var första träningen. Ja, det var inte på prov alltså? Ja, nej. Men du har ju kollat lite på de avsnitt jag har lagt ut tidigare. Ja. Skulle du säga att det var till någon hjälp? Absolut. Allt med position på cykeln och så var det med att försöka anamma. Ja. Och lyssnat på. För det är ju inga duvungar då intervjuat tidigare. Nej, precis. Så de vet ju vad de surrar då. Jag tycker ju att det har hjälpt väldigt mycket att få liksom tips från proffsen direkt. Och när man börjar som nybörjare så vill man gärna liksom börja göra rätt saker så att du börjar få ett fel mönster i det. Ja. Det är svårt att lära sig. Är det här du sladdar? Ja, här är jag över hela banan. Det var giggigt. Riktigt giggigt. Ja. Men jag känner ju så fort man inte tappar det här med positionen på fötterna på pinnarna och klämmer åt hojen. Ja, precis. Då tar ju underarmarna på en gång. Ja, det är direkt. Du blir straffad på en gång. Jag körde lite på djupare. Jäklar vad djupt det var. Ja, det vore underbart att lägga den i första vattenpölen. Ja, precis. Ja, du kör 450 här. Ja, ja. Hur kändes den då? Den var inställd på... Nej, där körde jag 250. Där kör du 250. Just det, det är jag som kör 450. Ja. Då har du rätt. Ja, men du testade den andra 450? Nu. Absolut. Och jag trivs ju som handen i handsken på 250. Ja. Med de moddningarna du har gjort. Styrhöjarna och dämparna var ju mera avsedd för dig och mig. Det har jag nog inte sagt här i kanalen tidigare. Jag bytte till ett Rental 997 plus en 1,5 cm styrhöjare. Nu ska jag byta till, så jag byter de här styrkronfästena heter det va? Så att jag får den höjningen så jag inte har de här, jag kan visa sen. Distanserna, ja. Ja. Ja, visst är enduro är i livet. Ja, kortfattat. Det här kan man ju lätt snöa in på. Ja, men det blir det. Men samtidigt som jag säger så här, jag har snöat in på saker tidigare, det vet du, med bilar och allt möjligt skit. Ja, skoter ett tag. Ja, skoter också. Skoter är ju helt omöjligt nu när jag bor i myrstacken. Så då är det, alltså det här är det bästa jag kan hitta och nu har jag verkligen fastnat i det. Och det är det är en dyr sport, men det är en relativt billig sport att börja med om man jämför med bil och liknande. Ja. Så den är så här görbar och här, och jag har ju ett exempel. Börjar du med att surfa till exempel, då håller du på och paddlar i 5 timmar för att ha kul i 10 minuter. Catch the perfect wave. Precis. Och den kanske aldrig kommer. Nej, precis. Så är det.
Här får du så sjukt mycket roligt för... Alltså du, Ja, men det är ju roligt direkt du rullar ur hojen. Ja, men precis. Släpvagnen. Och sen, ja, det är lite mektid och sådär, men det är sjukt mycket roligt som du har hela tiden. Så men jag säger du som har kört några gånger nu, och det går ju fort alltså, när du vet exakt vad du ska göra. Du ska tvätta hojen, den ska... Hej Lukas. Ja. Den ska ju... Ja, men du vet att det tar inte så jävla lång tid. Nej. Är det någon som har... Han har ju fått den här elhojen som vi hade tidigare. Hur tycker du att farsan kör då? Kör han bra? Han kör inte bra. Ja, jag sitter och kollar lite grann nu. Ja. Här kommer det här äckliga partiet. Ja, här var det svårt. Är det får göra det där ljudet sen? Mm. Ja. Lätt att göra. Ja. Spela in en podd nu. Ja, här fastnade du. Ja. Eller vad gjorde du? Ja, jag fick motorstopp. Jag var lite okänslig på. Det är Lukas. Kom. Ska du titta? Ska du komma och titta? Nej. Den här slingan drogs på Högstabanan för Gotland. För att förbereda för Gotland. Så det var så här hyfsat enkelt. Hitta de breda spåren liksom. Ja. Har de jättestort där på? Alltså många spår som du kan alternera mellan? Absolut. De drar om slingan lite nu och då? Ja. Och fyller på den. De är väldigt duktiga så. Där i Haninge MK. Hålla banan i skick? Ja, absolut. Det tycker jag. Nu börjar vi närma oss slutet. Hur skulle du säga att armpumpen är här i uppförsbacken? Ja, men jag tänkte ändå första gången där, för då tänkte jag på allt som din YouTube-kanal har gett. Ja. Då gick det ganska bra. Men vi har ett klipp där jag följer efter dig. Ja, just det. Och det är tredje gången vi kör, eller tredje varvet vi kör. Ja. Det kan ju vara lite armpump. Brister i tekniken. Och sen 450 är ju sjukt mycket att köra med. Ja. Ska vi hitta det klippet? Ja, vi kör det. Här är ju ett ganska lätt parti just innan. Ja, precis. Det här känns ju riktigt bra. Här är jag tillbaks på min hoj. Ja. Shit vad jag kände stor skillnad. Ja, jag hade betydligt svårare att hänga med dig med 450 än... Ja, det var så. Ja, men som sagt, det var inställd på 50 kilo och så 450. Här kommer det. Här. Där ska jag... Och här glider du bara. Ja, det glider jag bara. Och jag ska gasa lite grann så jag ska flyga över. Men 450 var ju betydligt mer att köra med än 250. Så jag missbedömde den kopiöst. Det ser inte så farligt ut på filmen. Men... Det där är nära döden. Ja, det var nära. Det är så man känner. Det kanske inte skulle ha sett ut om man stod och kollade på det heller. Men nej. Du vet, mina insida lår känner av det för att jag låg och gled. Ja. Men du vet, man åker runt med lån och hoj och bara, vad jag än gör, alltså jag ska inte krascha. Och så får du ändå racejävlen i dig, trycker på lite. Gud i London. Ja, men det har varit sjukt trevligt att ha dig här och köra lite. Jag känner att det här med att surra om racebuss och semestrar och grejer, det är riktigt bra som det ska. Här drar jag lite på bakan. Ja, jag har ju aldrig haft någon hoj som är riktigt sådär. Nej, det är väl TTR som det blev med körkort. Ja, det blev man med körkort istället. Körde på bakhjulet. Blev filmad. Jag rekommenderar inte det. Nej, då frågar du polisen, kan jag få videon? Ja, men sjukt kul. Jag hoppas att vi kommer spela in mycket. Ja, precis. Vi har planerat lite andra saker som vi kanske kommer göra tillsammans med Yamaha, vilket vore riktigt jäkla skoj. Vi ses nästa gång. Tack ska ni ha. Tackar. Hej. Hej.